God afton och ännu en gång välkomna till Gävle konserthus. Den här konserten är en hyllning till det främsta av alla musikinstrument, den mänskliga rösten. Jag säger detta lite grann motvilligt, jag är ju själv inte alls sångare utan instrumentalist, men det är faktiskt så att rösten är det främsta instrumentet. Dessutom är det ju det mest demokratiska. Alla ni som sitter där ute är ju mästare på detta instrument, åtminstone när ni är ensamma i duschen om morgonen. Jag har på olika resor i musikens värld av och till stött på sångare som använder rösten på ett sätt som har fått mig att häpna. Och det är just dessa, de ohörda och oerhörda rösterna som står i fokus i kväll. Jag tänkte lägga upp konserten så här. Den första halvan ska de presentera att alla gästerna ska få en chans att visa vad de går för. Efter pausen som infaller mellan avdelning 1 och avdelning 2, jag tycker det är ett väldigt bra ställe att lägga pausen. Där lägger vi den. Efter pausen så ligger fokus på vad som kan uppstå i möten mellan de här musikanterna, och de har ju inte träffats förut. Så att det ska bli väldigt spännande. Innan vi börjar, låt mig dock presentera husbandet. Husbandet består av på slagverk, fast just nu lättjefullt sittande i en stol, min vapenbroder i musikens värld sedan många år tillbaka, Rafael Sida Wizard! Bredvid sig har han slagverkare nummer 2 som också är basist och gitarrist. En fantastisk musikant som ni inte har fått se lika ofta som Rafael, men en underbar musikant. Olle Linder. På keyboard har vi en man som är alltid lika stolt när jag får chans att spela med. Mannen, legenden själv, Mats Öberg! Yes! Så, nu börjar vi presentera gästerna. Den första är en musikant, en sångare som jag mötte för många år sedan på en festival. Och ända sedan dess har jag tänkt att jag måste få chansen att ta honom hit till Gävle och visa er hur illa det kan gå om man inte aktar sig. Han kommer ifrån Schweiz och har en djup kärlek till deras traditionella sångkonst, joddlingen. Som dock i sin traditionella form låter väldigt annorlunda än den turistiska variant som ni har hört, för den som har spritts över världen. Men utöver joddling så behärskar han en mängd vokala tekniker. Han är en riktig tonkonstnär. Han är sån att om ni ger honom ett välkomnande som är över alla gränser, då kommer han sjunga 3 gånger så bra som annars. Christian Sender! Grüezi miteinander. Ich komme aus der Schweiz. And when I go to America, all the Americans mean I come from Sweden. So. It's a big mistake. You will listen it, huh? So, a little different. So, little greetings from my Alps. Okay, bye-bye. Just nice. That's just the beginning. Ooh.
Oh,
Christian Sender! Där fick ni! Nästa gäst kommer ifrån Sameland, närbestämt från en renägarfamilj i norra Finland. Jojkaren Vimesari har en gång tidigare varit på Gävle konserthus scen en oförglömlig afton för ett antal år sedan. Underbart att ha honom tillbaka. En musikant som är känd över hela samevärlden i alla dess olika delar. Välkomna honom hit. Han heter Vimesari. Puore jähket puohkoje. Ei me lattii. Ja täällä me kirjoittaisi vähän puheimmaisin vanhispottaa. Kun vielä nyt ska vi flyga med fjällvråken på en stund där uppe. Kanske 1200 kilometer härifrån där. På min
hemområde lite norrut från Karesuando. Men också här. Ooh.
Vimme Sari. Nästa röstkonstnär är också en långväga gäst. Han kommer ifrån Mariestad. En ganska unik personlighet. Han lyckas nämligen förena två storheter som egentligen borde vara oförenliga. Nämligen bondkomikern från Västgötaslätten med den urban beatboxaren. Mina damer och herrar, här kommer Svante Drake. Ja, hej. Ja, roligt att vara här. Och vi får nog börja med ett soundcheck, för jag hann inte det. Vet ni vad det är för något, eller? Man provar ljudet i micken och vi börjar med bastrumma. Virvel. Puka 1. Puka 2. Och en gammal gubbe. Ja, visst. Vad ska vi ta mer än... badmintonsko i en gympahall. Och en gisten tant. Ja då. Och en hårdrockare. Och puka 3. Och tillsammans. Men när jag gjorde så skulle ni ropat hej. Vi får repetera. Fast i takt då. Är ni med eller? 3, 4. Perfekt. Pulsen är ju mycket bra där. Tack. Som läkarson kan jag hävda att den är på 89 här i Gävle konservhus. Pulsen alltså. Ha, i min smärtingbägg tar jag fram ett hjälpmedel. Stjärnkikare trodde ni. Hej. Softshaker. Första. Bra. Tack. Det var lite introduction här på min lilla soiré här. För nu kommer lite musikstilar av diverse rang. Och jag tror jag startar med lite reggae. Tack. Reggie. Har vi några hårdrockare i publiken? Där var en. Då blir det lite heavy metal. Hard rock. Hallelujah.
hårdrock. Och nu för de lite äldre då, så har jag en vals i paketet. Och det är inte vilken vals som helst, utan det är Grisvalsen. En gammal klassiker. Har ni hört den förut? Då kommer den nu. Ska vi se. Grisvalsen. Ja, det var lite blues. Tack. Ja. Nu har det varit ett sånt himla tempo här, så vi får tagga ner med lite tema Afrika, tror jag. Det var ju så att jag var ju där faktiskt för några år sedan. Och av en händelse har jag en kalimba i min smärtingbag som jag kan illustrera lite. Och jag har varit influerad där, som sagt, och då kunde det låta så här. Afrika. Ja. Tack. Ja, så här kan jag hålla på i timtal, men det är rätt mycket artister ikväll som ska kunna få sjunga lite. Och men jag tänkte köra lite modernt nu. Sörte, har du lite eko i micken eller? Tack. Lite modernt. Ja, vi har nu kommit till avdelningen publiken för önskan musikstil. Har vi några förslag? Dansband. Den kommer varje afton, det är roligt. Och då brukar Mats hjälpa mig att sjunga. Vad ska vi ta? Där är Mick. Vi kör när som jag visade i logen i förrgår. Ja, den är fin. Räknar du in? En, två, en, två, tre. Jag går till Fiskarkyrkan i Göteborg. Prata med madamer på stadens torg. Det är nam nam, det är nam nam, birdie nam nam. Andra versen. Jordgubbar med grädde en juni dag. Det är alla på en glassbana, du och jag. Det är nam nam, det är nam nam, birdie nam nam. Rätt, rätt, rätt. Yeah, Mats Ljubberg.
Okej. Vi går vidare med, har vi några mer önskemål på musikstil? Vad sa du? Punkrock, ja det är kul. Ja. Punkrock. Ja. Nu har jag kommit till finalen här och då är det ju en klassiker igen då. Och det blir lite techno. Yes, hörde jag. Det är bra. Ni får gärna hålla takten i refrängen också. Med medels hand... händerna. Ja. Tackar. Jag håller med dig. Det känns väldigt roligt att presentera nästa musikant. Det är en musikant som jag inte haft chans att få musicera med tidigare. Och jag gläder mig mycket. En enastående sångare med sina rötter djupt i den klassiska västerländska musiktraditionen. Ett stort välkommen till Kristina Hansson! Thank you.
Ja, nu undrar väl ni säkert vad var det där för något? Och det ska jag tala om. Det var musik av fransmannen Léo Delibes ur hans opera Lakmé. Och det var en del ur den långa och ekvilibristiska koloraturarian som även kallad för klockarian. Varav dessa efterliknande av klockor i koloraturen. Tack till Kristina Hansson!
Den sista tiden fram till paus ska vi ägna de sista fyra gästerna, fyra strupsångare ifrån Mongoliet. De behärskar en sångteknik som heter Chormi, som innebär att man med hjälp av olika tekniker som jag inte har en aning om hur det går till, så får man liksom en flöjt att vissla inne i huvudet på den plats där hjärnan normalt sett sitter. Och eftersom de här grabbarna dessutom har alla hjärndelar kvar, så begriper jag inte hur det går till, men det är en alldeles fantastisk teknik. De kom alltså från Mongoliet, en del av världen där allting kretsar runt ett djur. Egentligen ganska likt den värld som Wim och Sari kommer ifrån, men det är inte renen denna gången, utan det är hästen. Gruppens ledare här berättar för mig att i Mongoliet så finns det 15 miljoner hästar och 1 miljon fastboende människor, 2 miljoner nomader. Jag sa, det är nog ungefär som norra Gästrikland vid Järbo-trakten. Någonting som. En fantastisk ensemble. Jag hoppas ni kommer njuta lika hejdlöst av deras sällskap som vi har gjort de här dagarna vi har fått umgås med dem. Här kommer gruppen Transmongolia! Det här är deras ledare, Hosso, el maestro. Амрхан сайн байцгаана уу? Та бүхэнд энэ өрөөний мэндийг хүргэе. Ноонстэй. Окей. Яг хол мэрэ. Good afternoon, мине дамер ок херер. Таасу микё, welcome in Hest, Mongolit. Mongolit Hest. Welcome Mongolit. Welcome in Mongolit. Man har också med sig instrument, och det är som ni ser hästfioler. De heter faktiskt också så i översättning. Tvåsträngande fiolinstrument. Jag tänker inte säga mer, utan jag överlämnar mig i trygg förvissning om att ni kommer få en härlig musikstund. Efter pausen ses vi igen.
Tack så mycket.
Bayrilla. Alla, Bayrilla. Thanks. Okay. Rams Mongolia!